Hej och varmt välkomna till ännu ett Soffan-samtal som heter Therese Fridström Montoya och är föreståndare på Centrum för forskning om funktionshinder här på Uppsala universitet, ska hålla tillsammans med en av de föredragshållare som vi har haft äran att få lyssna på under vår öppna föredragsserie. Pascal Webbe, vill du berätta lite grann om vem du är, din bakgrund? Ja, så jag är doktorand i lingvistik med inriktning på flerspråkiga barns språkutveckling. Jag är också logoped och tog logopedexamen 2017 och jobbade sedan i 5 år på logopedmottagning där jag utredde barn med misstänkt språkstörning. Jag tittade även på, eller utredde barn med misstänkt dyslexi, alltså läs- och skrivsvårigheter, dyskalkyli, räknesvårigheter, men främst var det språkstörning jag jobbade med. Okej. Och hur kom det sig att du kom till universitetet och ville bli doktorand? Ja, under tiden jag jobbade som logoped blev det väldigt tydligt att det inte fanns så mycket forskning om flerspråkiga. Det var väldigt bristande när det gällde hur vi ska utreda flerspråkiga barn med misstänkt språkstörning. Och därför blev det ett intresse att ta reda på mer. Jag märkte att det behövdes mer forskning, särskilt på barn här i Sverige, flerspråkiga barn här i Sverige, då det inte finns så mycket idag. Okay. Så verktygen kändes lite otillräckliga kanske, de som ni använder? Precis, ja, så vi har ju logopediska test, vi har ju normer som vi förhåller oss till och riktlinjer, men de är ju utvecklade för enspråkiga barn, så testen är mer anpassade för enspråkiga, normerna är enspråkiga och det finns inte så mycket för flerspråkiga, och det här leder ju till att det finns risk för feldiagnostisering där många flerspråkiga barn kanske hamnar inom kriterier för språkstörning, och då blir det en överdiagnostisering fast det inte egentligen handlar om en språkstörning. Nej, okej, utan det handlar kanske om faktorer som har med tvåspråkigheten att göra. Precis, det blir ju att man testar bara oftast kanske svenskan, majoritetsspråket, och det räcker ju inte bara att titta på ena språket, utan man behöver titta på båda språken, för en person med språkstörning har ju svårt med båda sina språk eller alla sina språk, men det är ju svårt för oss när vi inte talar alla barnens språk eller måste kanske göra en bedömning genom en tolk, så det blir ju utmanande på det sättet. Och sen vad ska vi jämföra dem med? När vi jämför dem med enspråkighetsnormen så blir det ju inte rättvist, för att vi har ju sett att det skiljer sig hur man utvecklar språk, om man är enspråkig eller om man är flerspråkig, där de inte är riktigt jämförbara, för de gör det på olika sätt, där flerspråkiga delar upp sin språkliga exponering på flera olika språk, medan enspråkiga kanske får en 100% exponering på ett språk, så det blir ju inte samma typ av utveckling. Nej. Och också väldigt individuellt, föreställer jag mig då. Precis, det blir ju väldigt individuellt beroende på hur mycket exponering man får för de olika språken. Vissa pratar ju jättemycket sitt modersmål hemma, medan andra kanske använder sig mer av svenska hemma, och då påverkar det hur mycket man lär sig sitt modersmål eller hur mycket svenska man exponeras för. Så då kan det skilja sig på det sättet, men det kan också skilja sig väldigt mycket beroende på vilka språkkombinationer man har till exempel och liknande. Okay. Så det är väldigt olika. Så jag tror att vi då på sätt och vis redan har kommit in kanske på vad ditt avhandlingsprojekt handlar om. Men berätta lite mer om det. Ja, så jag jobbar just nu inom ett projekt som heter Bilitas, och där tittar man just på typiskt utvecklade barns språkutveckling, flerspråkiga barns språkutveckling. Man har också tittat lite på barn med språkstörning, men främst är det den typiska flerspråkiga barns språkutveckling. Där har man testat ett stort antal barn, bland annat tysk-svensktalande barn, turkisk-svensktalande barn och arabisk-svensktalande barn. Och jag jobbar just med arabisk-svensktalande barnen, där vi följer dem under en längre tid. Så för 5 år sedan så hade 100 barn testats, och nu
träffar vi åter ett antal av de barnen och testar igen för att se hur utvecklingen på både svenska och arabiska ser ut över tid. Så första gången när man träffade dem så gick de i förskolan och nu går de i skolan, så mycket kan ha förändrats, mycket kan ha hänt. Vi tittar bland annat på deras ordförråd, på berättarförmåga, fonologiskt arbetsminne och förståelse av grammatik. Men vi ser också till att försöka samla ihop mycket bakgrundsinformation om dem genom att vi intervjuar föräldrarna och har också lärarintervjuer och skolobservationen där vi mer i skolan observerar för att försöka få den här helhetsbilden och vilka faktorer som kan ha en påverkan på deras språkutveckling. Just det, vad intressant. Kan du bjuda på någon sån liten liksom? Har ni sett någonting som har varit lite överraskande eller extra intressant? När man först började projektet så tänkte man att det här ska hjälpa en att hitta de här kliniska markörerna. Hur kan man urskilja barn med flerspråkiga barn med språkstörning till skillnad från flerspråkiga barn utan språkstörning. Men sen såg man de här varierande resultaten. Man ser till exempel nu när vi följer upp barnen att det här som man har tänkt sig att flerspråkiga hinner i fatt enspråkiga kanske inte riktigt stämmer. För vissa är ju födda i Sverige eller har exponerats för svenska från tidig ålder men ändå ser vi inte den här hinna i fatt principen som man har lite trott att flerspråkiga hinner fatt efter ett visst antal år av exponering och så. Och det visar ju väldigt tydligt att det går inte att jämföra flerspråkiga med enspråkiga. Och det borde vi kanske sluta med. Det visar väldigt tydligt också att deras språkliga dominans kan skilja sig väldigt mycket, där vissa kanske mer har arabiska som dominant språk, andra har mer svenska som dominant språk, och det beror också mycket på hur de har exponerats för de olika språken. Så barnen sinsemellan, fast de har samma språkliga kombination och har vuxit upp i Sverige, kan man också se skillnader mellan dem. Sen så ser man att de utvecklas språkligt i båda språken, men vissa kanske blir mer receptiva i arabiskan för att när de började skolan så blev svenskan mer dominant. Medan andra har haft kontinuerlig användning av arabiska och därför ser man fortfarande arabiska som deras starkaste språk. Så det är väldigt stor skillnad mellan barnen. Det är kanske det framförallt då som är resultatet, att det här är väldigt komplext och väldigt individuellt. Precis. Och där tänker jag att jag gärna vill titta mer på de här faktorerna, bakgrundsfaktorerna, och se om det kan hjälpa oss att förstå oss mer på hur barnen utvecklar sina språk. Kan vi hitta någonting där som vi kan utgå från? Att om man exponeras så här mycket för språket så förväntar man sig det här, eller beroende på vilken slags miljö man är i. Och jag vill gärna titta mycket på de här bakgrundsfaktorerna, för jag tror att det kommer ge oss mer svar än att bara titta på siffror från språktest. Vad önskar du inför framtiden? Hur tänker du kring liksom framtidens språkutredningar och så? Jag tänker att framöver är det viktigt att vi börjar mer och mer tänka utanför enspråkighetsnormen. Att börja där, att inte ha det som ett mål. Att vi ska nå upp till en enspråkig nivå för att det ska vara accepterat, att det ska vara typisk språkutveckling. Att vi ska förstå mer skillnaden mellan flerspråkighet, bristande exponering och språkstörning, och inte tro att allt som faller utanför den här enspråkighetsnormen är en språkstörning. Och även kunna ta hänsyn till vad för slags exponering ett barn har fått. Men även att vi ska få mer förståelse till olika individuella skillnader och kulturella skillnader och språkliga skillnader. För där tror jag att det är väldigt viktigt i den här processen och inte lägga för mycket tillit på våra tester när det gäller flerspråkig bedömning. För
jag har ju sagt att det är enspråkighetsnorm. Man har ju de här normerna för enspråkiga, men man har kanske förhoppning om att vi ska få flerspråkighetsnormer. För bedömningar. Precis, att det ska skapas. Och då kan vi använda den normen i våra tester. Men jag tror inte att det kommer komma en flerspråkighetsnorm. Nej. För att som sagt, de är så olika, spannet kommer bli väldigt stort i den normen. Så det går inte att säga att det här är en norm för alla flerspråkiga. Utan vi måste nog tänka mer i form av en dynamisk bedömning. Att inte utgå från kanske vad barnet kan idag, utan utgå från hur lätt är det kanske att lära sig något nytt språkligt. Då kan man göra en sån typ av bedömning där man testar ett barn, lär barnet något nytt språkligt och sen ser ifall barnet har lärt sig återtestar. Och det är ju en metod som man gärna vill använda sig mer av, men vi har inte så mycket material för det idag. Vi vet inte heller vilka referens vi ska ha till hur snabbt ett barn ska lära sig något nytt språkligt. För tanken är då att ett barn med språkstörning kommer ha svårare att lära sig något nytt språkligt till skillnad från ett barn med typisk språkutveckling. Så det behöver vi jobba vidare på också. Men till dess så behöver vi ändå utreda de här barnen. Och vad gör man då? Det är där frågan är. Och det är ju inte ofta när vi får de här språkliga profilerna, det blir inte så självklart om det är en diagnos eller inte, beroende på vilken bakgrundsinformation man har fått. Är det så att föräldrarna beskriver det finns inga svårigheter med modersmålet, men vi ser massor med svårigheter på svenskan. Hur gör vi där? För det är ju meningen att man ska ha svårt med båda sina språk. Och där behöver vi ta reda på mer. Vi behöver lära känna barnet mer och se hur barnet utvecklas med tiden. Så min önskan är ju att vi ska få mer tid innan vi ställer diagnos. Och att vi ska våga vänta och se innan vi ställer en diagnos som kanske följer barnet lång tid fram. Men inte därmed att barnen inte ska få någon hjälp under resans gång. Precis, det är det som blir problemet med att vänta och se. Att det kan vara skadligt för ett barn att vänta och se ifall det går flera år i skolgången och till slut och barnet inte fått hjälp för att man väntar och ser. Så det är därför det här vänta och se-konceptet är lite riskfullt i form av att vissa kanske går hela låg- och mellanstadiet innan de ens har fått hjälp. Och där är min önskan att barn som visar brister eller visar svårigheter ska få hjälp, vare sig det finns en diagnos som är ställd eller inte. För då blir inte den här vänta och se så skadlig. Nej, just det. Tills vi vet bättre om det är en diagnos eller inte, så att vi sätter mer en diagnos på säkrare bedömning. Just det. Fast att skolor ska kunna erbjuda hjälp till alla som behöver hjälp och inte bara ifall det finns en diagnos. Just det. Och det här är ju tyvärr ett problem som jag tror att många andra barn med funktionsnedsättningar brottas med också. Att det är först när man får diagnosen som man får den adekvata hjälpen. Precis. Det är ju bara sorgligt att vi inte ännu är där att vi klarar av att hjälpa alla barn på en individuell nivå. Så att alla har så lika möjligheter som möjligt. Men en allra sista fråga nu då, Pascal, för man blir ju väldigt nyfiken när man hör dig berätta om det här projektet. När kommer avhandlingen? Ja, den kommer antingen i slutet av 2026 eller i 2027. Så det är ju ett litet tag kvar. Det är ett tag kvar, ja, precis. Ja, men vi är i alla fall glada att vi har fått höra så här mycket som du har bjudit på idag. Och tack så hemskt mycket för att du kom och ville ha det här samtalet i den här soffan med mig idag. Tack. Tack så mycket. Tack. Tack.